tabeller är någonting som är väldigt bra att kunna ha för att presentera just data som är i tabellformat. Surprise, surprise. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på hur tabeller är uppbyggda i HTML och hur tabeller helt enkelt funkar. Mycket mer om det här finns ju naturligtvis i bokens kapitel nummer 10, men jag tänkte vi kan ta och prata lite grann om det i alla fall. Strukturen som vi då har i en tabell är följande. Vi har längst upp en caption. Vi definierar en tabell genom att säga, hör och häpna, table. Och sedan så har vi då en caption som då är en beskrivning av vad tabellen är för någonting. Sedan på samma sätt som webbsidan i sig är uppbyggd så består tabellen av två delar, en table header och en table body. Faktum är att table även kan bestå av en table footer, men den används extremt sällan, men så har ni hört i alla fall. Så där har vi strukturen då som en tabell följer och vidare så kan man då gruppera upp innehållet genom att vara ganska tydlig med att definiera upp att det här är just en table header och här är själva kroppen till tabellen. Och som jag sa alldeles nyss så kan man då även definiera upp foten på tabellen. Men jag tycker det räcker med det där som liten introduktion till tabellen. Allt står ju ändå i boken. Och vi kan väl ta och göra ett litet exempel på hur tabeller funkar. Jag har skapat mig en ny blankfil här och jag vill ha en main-del i den här. I main-delen så vill jag ha en table. För att vi ska kunna se tabellen så säger jag att table border ska vara 1. Det gör att jag får ett, så att säga, som ett rutnät runt alla cellerna i tabellen. Det här har ju med utseende att göra, så det här ska vi naturligtvis inte göra på våra webbplatser. Men allting som har med visuellt utseende att göra, det skriver ju vi naturligtvis i stilmallen när den tiden har kommit, när vi har lärt oss vad en stilmall är för någonting i alla fall. Som det är just nu så skriver jag table border lika med 1 bara för att vi visuellt ska kunna se de olika sakerna. Okej, i min table så vill jag först ha en caption. Jag tänkte göra en liten tabell över olika programvaror som finns. Programvaror. Så det ska min tabell handla om. Och min tabell består av en head-del och den består av en body-del. Så där, och sedan så slutar tabellen vad det lider där också. Kan väl faktiskt ta och kasta på oss och lägga in en fot i vår tabell också förresten när vi ändå håller på. Observera nu att som vanligt när jag håller på och designar saker och ting så designar jag alltid utifrån och in. Stora grejerna först och sedan så går jag in och tar de mindre grejerna. I det här fallet med tabellen så börjar jag med de stora grejerna, det vill säga göra tabellen och definiera upp att vi gör en table header, table body och en table footer. Och sedan när jag har gjort det så går jag in ett steg och löser hur det ska se ut inne i tabellen. Okidoki. Table header. Jag vill ha 3 stycken kolumner i min. Och för att göra mig en ny rad så skriver jag T-E-T-R. R-et står för table row. Så här har vi då raderna som jag har. I min header så använder jag TH för att berätta att det här är en table header. Här har vi en programvara. I nästa kolumn så har vi ytterligare en grej. Det ska vara en länk till var jag kan ladda ner programvaran. Och i den tredje så vill jag ha en kostnad för programvaran. Om vi sparar det där, hoppar till webbläsaren och reloadar så ser vi vad vi har åstadkommit än så länge. Vi har en caption längst upp och jag har en table header som består av 3 stycken prylar. Table headen verkar vara gjord i fet stil, men det kommer vi att se alldeles strax. Okidoki, själva bodyn. Ja, jag vill ha
tre stycken rader. Så jag använder M-et för att skriva TR gånger 3. Varje table row ska innehålla tre stycken saker, TD. Och det ska vara tre stycken saker, så tre rader och tre kolumner i varje. Så jag trycker på tabben och ser att jag har nu fått hjälp av M-et att skapa mig en, två, tre rader. Och varje rad innehåller en, två, tre stycken prylar. Okej, första grafikprogrammet som jag vill ha är Krita. Och sedan så vill jag ha GNU Image Manipulation Program. Och slutligen så vill jag ha Photoshop. Tre stycken grafikprogram. Okej. Vad har vi då? Om vi sparar och tittar i webbläsaren så ser jag vad jag har skapat än så länge. Jag har gjort en kolumn där det står Krita GIMP på Photoshop. Jag behöver fylla i URL och kostnad för de här olika programvarorna. Så, jag tar och fyller i Kritas URL är www.krita.org. Jag gör inte det här som länkar. Krita kostar 0 kronor. GIMP, samma sak. www.gimp.org och priset för GIMP är 0 kronor. Jag kan faktiskt skriva KR för kronor när jag tänker efter. Det blir väl vackrare i längden. Och slutligen Adobe. Kan man få tag på om man går till adobe.com och kostnaden för Adobe varierar högst. Men 10 000 kronor får vi nog räkna med i alla fall. Okej. Slutligen så vill jag ha en footer och min footer, vi kan väl reloada sidan. Så där ser tabellen ut än så länge. I min footer så vill jag ha en rad och i min rad så vill jag ha två stycken celler. Observera att jag inte vill ha tre celler. Jag vill nämligen att jag ska slå ihop. Så i den första cellen ska det stå summa. Så där. I den andra cellen ska det stå en summering av det. 10 000 kronor blir det om man summerar 0 plus 0 plus 10 000. Det där vet jag. Men nu kommer den roliga grejen. Summan ska spänna över två stycken kolumner. Så både kolumn nummer ett och två ska innehålla ordet summa. Så den cellen ska spänna över två celler. Den ska inte ta upp en cell i bredd utan två celler i bredd. Det finns ett bra ord för det där och det ordet heter just colspan. Den ska spänna över två stycken kolumner. Så för att få den att spänna över två kolumner så skrev jag att den här cellen ska ha en kolumnspan på två. Här kan jag då spänna över den över två stycken kolumner. Hoppar till webbläsaren och reloadar och ser det fantastiska resultatet här. Tabell över programvaror. Här har vi tre stycken kolumner och den spännande saken är väl att i tablefoten så har jag då valt att den här cellen ska spänna över två stycken celler. Kolumner eller colspan är lika med två, betyder att den ska spänna över två stycken kolumner. Nu har jag tagit och sagt table border är lika med ett för att göra som det ser ut som vanligt så att säga. Så blir det ju en nolla där, men det blir lite svårt att läsa. Så jag säger att jag vill ha ett litet uttryck för var kolumner börjar och slutar. Så på det där sättet så kan vi då göra tabeller. Kan nämnas att för mycket, mycket länge sedan så använde man tabeller för att göra webblayout med. Mer om det senare. Det var en hemsk tid. Det och medeltiden var hemska båda två. Jag vet inte vilken som var värst. Men jag är glad att båda de tiderna är över nu. Att vi inte har medeltid längre. Och att vi ser till och använder andra tekniker för att göra webblayout än tabeller. Jag tackar för mig. Ha det gott. Hej då.